Sådär och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av, ja, ni kan nog lista ut vilket spel det är. Tänkte att vi ska väl bli klara här idag. Det var ett tag sedan jag spelade in den senaste videon. Så jag kanske inte följde exakt det som jag sa i den. För det var liksom en dag, vad fan kan det ha varit? Typ, ja, 4-5 dagar sedan jag spelade in de videosna. Men jag ska försöka spela in mer videos som jag, mer ofta, inte så här sällan som jag gör nu. För just nu så spelar jag in mycket och sällan. Men det är för att jag har mycket på vardagarna att göra. Men det ska bli en ändring på det. Handfrottel. Hydraulic pump. Så. Nej, men som sagt, jag ska försöka spela in lite mer ofta. I alla fall kanske en video varannan dag eller något sånt. Så att jag inte glömmer av mig vad jag har spelat in. Jag ska dricka lite bärs. Bärs. Nej, men fan, det här spelet är kul. Det börjar faktiskt ske lite nu med att vi har råd att lägga pengar på saker. Vilket är nice. Vi ska ju, ja. Jag kommer inte ihåg vad jag betalade för på Flytarre, men jag tror jag betalade för att han skulle fixa upp huvuden och allt det där. Men då har vi fortfarande windshielden om jag inte betalar för den också, då. Jag kommer inte ihåg. Vänta, va? Nej, fuck off. Wanken sitter ju inte ens här. Så han kommer inte betala oss. För helvete. Jävla fitta. Får han fan inte upp det här pumpat? Fan, det fick han typ, ja, nästan det är klart. Gratis, det jävla svinet. Han satt ju här i förra avsnittet väl. Jo, men det gjorde han för fan. Men jag fick ju starta om. Det buggar till lite grann. Kom igen. Du får inte åka ner. Jag förstår inte hur det kan vara så svårt. Ibland så har det fan tagit mig legit 10 minuter att få upp den här. För den har alltid åkt ner. Liksom i verkligheten. Det är bara fan fos. Alltså, börja dra den upp. Så det skulle dra vilken slang som helst. Men nej, så lätt är det inte i det här spelet. Så. Ja, vi drar väl till loppor och vi är ju teknik. Varför går vi så långsamt? Hallå, spelet. Jaha. Kan pissa lite. Jag vet inte fan om det är någonting som har buggat. Vi ska ändå åka lastbilen till loppe. Eller, vi är i loppe. Men ni fattar vad jag menar. Vi ska till Flytarre. Jag ska åka och kolla hur det går med vår bil. Jag tror inte han är klar däremot. Fan, vi skulle behöva köra hem rikoschetten i något avsnitt med. Vi kanske gör det där. Eller nästa. Rikoschetten måste hem. Vi måste hem med Gifun. Eller jo, vi har diesel så räcker hem. Och, så vi kan köra lite jobb. Så då kör vi hem med Gifun nu. Om inte jag kommer på om det var något annat. Och jag tror det bara var det. Broms. Kommer behöva backa, tror jag, eller? Nej, vi kan ta det här. Vi tar långväxel. Vi drar runt lopp och kollar hur det, så att det inte är någonting har fuckat. Jag hade ju kunnat ta Flytarres bil en runda. Liksom, det skadar ju inte oss.
fan, det är rally imorgon, kolla på, fan. Står min bil bra till då? Är den stora frågan. Kanske skulle ha kört in den. Just nu står den utanför. Jag vill inte fixa den, det ser jag ju. Jag hoppas den är säker under rallyt. Jag tänker vi drar väl hemåt då. Ta motorvägen, why not liksom. Skadar ju inte. Det är kanske en lite längre väg, men vad fan. Jag orkar inte vända lastbilen just nu. Och jag sitter med en hand som trycker på i på tangentbordet för att röka sig och den andra sitter med ratten. Så därför jag ligger på ettan. Och jag kollar inte runt för jag har fan jag tänder en ny Sigma. Nu kan jag fokusera på att växla. Fan vad jag blir titta snett. Eller? Nej så, ungefär. Så vi lägger oss lite bättre. Trean. Fortsätter röka vår vackra cigarett. Kan växla till fyran. Snart kan vi lägga i femman med. Där kan vi lägga i femman. Nej, men skriv jag just det. Jag på, vi kan ju snacka lite om vad fan ni vill se som jag har gjort lite i varenda jävla video. Men vad vill ni se mest då? Att jag ska försöka få ihop till mer trimdelar, alltså så här racingkylare, you name it liksom, NOS som ni vill till och med det. Ni tycker jag NOS är lite efterblivet att ha, men det går ju. Eller vill ni se, ja, för mig få ihop till racingförgasare. Jag vill att jag ska byta till rally suspension. Vill ni att jag ska ha styla upp skiten? Liksom, skriv gärna en kommentar vad ni vill se nu, för jag vet fan vad vi ska köpa först. Alltså jag är sugen på att styla den. Det ska ju vara det om. Och vi har väl säkert till råd om vi kör lite jobb och sådana grejer då. Fan väl ligger långt ut och kör med lastbil. Nej, men som sagt, vi kan ju... Det kommer nog bli lite grind-avsnitt nu. Men jag tänker att vi köper ju förmodligen ett bodykit som vi kan få på. Alltså skärmar, eller skärmbreddar då, och lite sånt. Nej, vad sväng. Det blir en neutral. Vilket fint får man där, va? Nej. Tvåa, så. Nej, men som sagt, skriv gärna vad ni är sugna på att se, för det går just... Alltså, nu har vi möjligheten att göra mycket. Om man säger det så. Den har varit i backen. Den har varit i backen. Vi ska svänga här ändå. Nej, men som sagt, jag är fan taggad på att köra det här spelet igen. För nu när vi kan göra mycket. Nu när vi faktiskt har GIFen. GIFen är lastbilen. Jag säger hellre märket på lastbilen än. Lastbilen är så tråkigt. Jag har kallat den GIFen hela tiden, så det är en GIFu. Min vackra GIFu. Nej, men som sagt, vi kan ju... Ja, om ni vill, ni kan ju skriva i kommentarerna. Jag kanske spelar in ett avsnitt innan den här videon släpps. Eller ett par spiker, vem vet. Men jag tror att den här videon blir släppt på söndag. Så ja, ja, men då har jag spelat in lite mer avsnitt. Men som sagt, kommentera så vet ju ändå vad ni vill. Jag kanske ska försöka få upp till i alla fall ett bodykit i nästa avsnitt. Det är inte så dyrt och sen då kanske vi köper lite toning och sådana grejer. Ok,
kan ju faktiskt kolla nu när vi kommer hem då vad det finns för lockande, så kan vi vänta på lite telefonsamtal. Eller jag kan sitta och vänta på lite telefonsamtal. Vi får se hur lång videon blir. Som sagt, det är ganska tråkigt att bara sitta och vänta. Det här är fan en bra grej, jag laddar den ner. Det är Railroad Crossing Mobbet. Så det blir bommar. Det är lite nice. Fan vad det här kör långt. Eller jag kör långt ut. Men vi har mycket bilar vi måste få hem. Det ska jag vara ärlig om. Men jag tror vi kan göra så här då. För vi vill ju få hem i alla fall rikoschetten, så vi har en vettig bil vi kan köra runt i. Typ om vi ska åka och hämta paket eller någonting och kanske... Fast Hoyosika skulle vi också behöva få hem. Den står väl i stan? Tror jag. Eller står den hemma? Jag kommer inte ihåg. Men det skulle ju vara nöjligt att ha alla fordon som vi har just nu i vårt hem. Om man skulle vilja jobba med dem. Men nu kan man inte jobba så jävla mycket på de bilarna egentligen. Det är ju bara Satsuman du kan jobba på. Sen kan du byta däck på rikoschetten, vilket vi märkte. Och vilket var jävligt buggigt första gången den stod på avfälgarna. Det spelar roll om man drog åt skiten så flög fan däcken av. Men nu verkar ju det problemet vara fixat. Vi har i alla fall inte haft problem med det på flera avsnitt. Sen var det ett par avsnitt sedan vi körde rikoschetten senast. Det ska jag väl lämna. Den har ju stått vid dansen liksom skitlänge nu. Så att jag får, alltså ja, jag får nog ta hem den. Men där borta står ju värnen. Då har vi i alla fall värnen. Får ju ställa Gifur där mot vattnet. Vi ska kolla bara så man lägger jättan främt här. Där ser jag bara. Gåsen back. Kanske. Det blir ju snyggt. Stänger vi av, va? Och lamporna. Även fast det är 24 volts batterier här. Eller 12 volts batterierna. Bör det vara. Jag har väl ingenting som ligger i, nej. Nej, men då drar vi och kollar i katalogen vad vi vill köpa. Turbodiesel. Hur mår Hoyosikan då? Den ser ut att må bra. Den har ju bara stått där också i något avsnitt, men den har vi kört mycket oftare. Originalgrillen. Och varför det står D på den, det är för att det är Datsun. Satsuma är baserad på en Datsun, så det var någon som gjorde ett mod som rebrandade Satsuma till Datsun. Det var basically varför det stod Datsun på den där. Och jag tyckte det lät nice att bara ladda ner det. Fast där står det fortfarande Satsuma, så modflapsen har de inte fixat. Det var ju bara grillen typ. Katalogen skulle vi kolla. Om vi säger att vi vill ha den. Där har vi bodykittet. Så den. Då är vi uppe i typ 1 och 4. Sen lägger vi till spoilern. Då är vi uppe i typ 1 och 4 till det. Det blir 1 och 7. Så det är typ 2 jobb. Och då har vi råd att köpa kanske något mer som toning då. Det låter ju som en plan. Sen ska vi se ratt. Den kostar
den. Så 900. Ja. Ja du, spelet, spelen. Vi måste ju få råd med fälgar, men sen ska vi köpa däck till det. Det är också någonting vi behöver göra, och det kommer att kosta oss typ 3 löner att fixa däck. Eller 3 jobb med slangsug. Ungefär. Den där ratten vill man ju inte ha, man vill ju ha äkta racingratt. Har jag tagit allting då som vi ska ha nu? Ljudet måste vi köpa i en video med. Ljudet är ju alltid gött att ha. Vad har vi mer? Den där huven är ju nice, men ibland så buggar den. Den skulle vi ha. Den har vi bra. Kan vi åka och beställa den om vi hämtar ricochetten. Så kan vi åka runt och posta det där på vägen. Ska använda lite magi att ta mig till ricochetten, tänkte jag. Lite black magic. Eller lite YouTube magic, kanske. Bättre ord. Ja, men jag ska använda min YouTube magic. Så att, be right back. Nu har jag använt min underbara YouTube magic. Så nu är jag vid ricochetten. Vad tag sedan där. Vad jäkla tag sedan. Ja, nu sitter vi i det här monstret. Det har gett oss bra stunder och dåliga stunder, det kan man ju lätt säga. Vi får se vad det blir den här gången. För de som inte har sett innan, man kan inte ligga i låga varvtal med den här jäveln. Du kan ligga i låga varvtal nu. Men när du ska starta, när du ska köra iväg, då måste du basically ligga så här typ fucking 5000 varv eller någonting, så den spinner som satan. Fan, han stör den. Men åh, din jävla kunt! Fuck you! Så jävla trött på han. Vi har kört ihjäl han i ett avsnitt, vi har fucking åkt fast för manslotter, men då så åker jag runt. Så jävla irriterande. Men slottet är drop, för de som inte visste det. Och för de som inte vet vad drop är, det är när du... Om vi säger att du råkar döda någon, men du menar inte att döda dem. Till exempel, vi säger att det är slagsmål på fyllan, vet du, du har varit på pubben. Sen kommer han och slår dig för, så börjar du slå tillbaka, och så råkar han ramla och slå i någons jävla sten så han dör. Då kommer du åka fast förmodligen för dråp, för du tänkte inte döda, du skulle använda självförsvar. Och straffet för dråp, det varierar, jag kan inte säga det, då får ni fråga en advokat, det vet inte jag. Jag kan inte allting som advokaterna kan. Men man vet, några lagar i alla fall, det måste man ju kunna göra. Ska vi se. Det är väl här man köper. Nej, har vi förmodligen något förbi det då. Utan jag tänkte på det. Men man köper ju ricochetten här i det här området. För ett vitt hus. Ska se här. Jo, vi har åkt förbi det då. Tror jag. Hur snabbt kör vi? Vi kör 60. Det är nog stabilt i fyran. Det ringer 50. Fan, för det här är så jävla pubba i uppe nu. Och vi vill stanna där en liten stund. Hänga lite, vem vet. Kan kolla vad som finns att göra. Fan, vi har ju lägenheten i stan. Men jag tror inte jag har betalat den än. Eller jag har betalat, det heter det, min rent. Så att jag har blivit utkastad. Jag köpte ju den fan för skitlänge sedan ju. Bra att komma ihåg.
Kan jag kolla. Hoppa. Det där var fel växel. Man kan inte, på många bilar kan du inte lägga i ettan och backen medan du har för högt varvtal då, eller om man ska säga, eller för hög hastighet. Ja, fan. Jag har inte kvar vår lägenhet för helvete. Jävlar. Jag har inte bott i det här lägenheten på skit länge med, så... Vänta, va? Nej, jag har inte ens råd, brö. Jag hinner gå in i alla fall, så har vi någonting av värde där, så tar jag med det. Har vi mat här inne? Nej. Vad fan? Har vi inte haft någonting här? Det verkar ju vara helt jävla tomt bara. Ja, tror det fan. Ja, då sticker vi, fuck you. Jag betalar inte någon jävla rent om jag inte har någonting där. I don't need that place, motherfucker. Nu lägger vi backen. Gasar iväg. Plåga motorn till döds. Den här är bakhjulsdriven för de som inte visste det. Jag har förmodligen sagt det redan 1000 gånger. Så den här får ju sladd skitlätt. Åh jävlar. Jag borde fokusera på vägen, va? Ska se, vi upp i 5 minuter på den här inspelningen. Ja, nu är de här inne. Jag hör att onkel är med. Så får vi träffa på onkel. Bensin. Inte bäst, inte sämst. Funkar ju. Oj jävlar, vilken smäll. Det kommer nog fixas. Det är onkel för fan. Bruh. Kaffe. Onkel, hur mår du? Hur mår du, onkel? Äkta jävla alkis. Jag får dricka kaffe. Så vi pigna till. Sådär. Ska vi lägga brevet i posten med hans vänner i stan. Så då är det postat. Behöver vi inte tänka på det på ett tag. Får vi ta oss hem idag med. Eller ja. Jo, det är bra att vi om vi kommer hem idag, för att rallyt är ju imorgon och på söndag. Får väl dra till. På kvällen får vi väl dra till dansen idag. Vi får se. Om vi inte håller på med något annat. Jag ska kolla så att Harry inte har skrämmat oss imorgon med, tror jag. Använda lite YouTube Magic. Och kanske hämta Satsuman. Men det gör vi i nästa avsnitt. Så hoppas jag att han har fixat upp han. Sen kan vi ta hans jävla V8 för en liten spin. Fast nej, det hinner vi fan inte göra om det är rally, men shit. Kom på det nu. Vi åker bara ut, fuck it. Vi är kriminella. Men fan är lovlig liksom. Och så vitt snuten står. Och jag vinglar ju satans mycket för någon anledning. Någon inställning verkar vara skum på min ratt, för den vinglar mycket. Jag vet inte fan. I don't. Understund. Fan vad mörkt det är. Jag vill nej, är det? Jo, jag vill för fan lampa på. Just nu håller jag rattjäveln med min... Jo, men lamporna är på. Det syns inte för 5 öre. Brö.
Vi tar motorväg. Vi tar samma väg som vi tog på Gifun. Tycker jag om den vägen mer. Varför sticker jag mitten? Nu ska vi se. Det är någonting konstigt med mina settings på den här ratten. Det ska man ju vara ärlig om. Och för de som inte vet, jag har garanterat sagt det också 20 miljoner gånger, men jag vet inte om alla har sett alla videos. Men Ricochet är ett mod. Du kan hitta den på Nexus Mods. Finns säkert på Race Department med, men jag laddar ner den från Nexus. Det är bara att söka på Drivable Ricochet. Så hittar ni den. Och där står bokstavligt talat allting du behöver veta för att köpa bilen. I princip. Eller så, ja, så kan ni väl komma in i Discorden om ni inte förstår. Så kan väl hjälpa er. Jag brukar sitta där och snacka då. Så det är bara liksom feel free to hop in, vet ni. Nu var det ett par dagar sedan man var inne i den Discorden. Men ja. Ska bli lite mer aktiv i den med. Det är bara att man kan inte liksom sitta flera timmar varje dag i Discorden. För antingen så måste man ju liksom, om man vill då, få nya videos. Då måste ju spela in nya videos. Och då kan jag ju inte lägga hela min kväll och sitta i Discorden. Och på fredagar brukar vi ju köra lives. Så ibland kanske, jag har ju klippt innan från de livesen, men har inte gjort det på senaste. Har inte klippt ihop. Men det är liksom, ja. Ni kan ju skriva vad ni vill se på framtida lives med. Jag har kört Battlefield 4. Jag har kört Payday 2. Roblox. Vi har kört My Summer Car en gång gjorde vi, tror jag. Call of Duty MV2 har man ju kört. Alltså den nya MV2. Om jag har kört det gamla med så tro inte illa om mig. Vad fan, här är svängen. Det här är busstationen, så där kommer svängen. Och så svänger man, pang. Jävla svårt att se. Nu kan vi i alla fall se någonting. Det kunde vi inte göra förut. Så ska vi svänga här. Nej, men det här, den här bilmoddet, det är fan en av de mest välgjorda bilarna till det här. Det här var något som man hade kunnat göra mer på den. Då hade det nog varit bättre än Satsuman. Tänk om du liksom kunnat bygga om den här. Sen, det hade nog tagit en jävla tid att kolla in med. Men det här är fortfarande jävligt bra. Med tanke på att det här bara är liksom ett mod. Hade man sett den här bilen i stockspelet och man inte hade berättat att jag hade kört mod, man hade kunnat tro att den här var stock. Så bra den är gjord. Det finns ju bilmod som inte ens har interiors liksom. Där ratten ens rör sig. Och den här är ju detaljerad. Jag vågar inte köra så snabbt för det är så jävla mörkt. Så jag vill inte köra fel heller. Nej, här är svängen. Så. Fick göra en liten brutal sväng där. Men det går ju för helvete inte att se ett jävla piss här. Men lamporna är ju sämst. Och vi har inte hel is på heller. Det är ju halv. Så man ser ju inte så jävla långt fram.
kommer fram vid liv då, för vi kanske dör när jag vet. Fast här är det inte någon trafik alls, det är bara folk som går på vägen. Och då åker vi väl dit för manslaughter eller någonting igen. Åh, jippi. Sitta finkan, yay. Det vill jag verkligen göra. Vem vill inte göra det liksom? Och sen som sagt, om du sitter i fängelset mycket idag, då kommer du se prison tattoos på händerna. Jag har fått det på en save. Som, alltså jag satt ju inne liksom varje jävla dag. Jag körde en obesiktad Satsuma söndertrimmad. Körde olagligt snabbt med han hela tiden. Fick ju snut jag liksom så fort de hade de här kontrollerna. För körde för snabbt där, då kom ju snuten och jag efter dig. Och du fortsätter köra. Så du får ju snut jag. Det är fan skitkul. Sen så slog jag ju ner Teemo typ hela tiden med. Fan kallar de mig elaka saker. Parkerad mikrochetten typ här. Så, nu har vi massa bilar hemma. Vad fan, har inte den här typ någon taklampa där? Så. Då har vi lyckats ta oss hem. Det är en fredag-lördag-natt. Alltså, fredag-lördag-natt. Jag behöver inte förklara det förhoppningsvis. Och ja, vi får väl se vad vi gör i nästa avsnitt. Vi skulle behöva koka, men det är lite too late nu. Vad har vi här? Det är cigaretter. Hur många cig har vi? Vi har 10 cig kvar. Kan röka nu. Vi har ingen stress egentligen, men ändå. Fan, vi skulle behöva duscha. Kan man ju röka cig och duscha. Fan vad mörkt. Det här är ett bra mob. Jag kommer inte ihåg vad det heter på Nexus bara. Och det kan jag rekommendera så man ser dem där i mörkret. Fan. Hur man kan dricka där. Så, över ena. Ja, men då går väl jag och lägger mig i spelet och så... Ja, ses vi väl i nästa video.